Pummelisa av H.C. Andersen Illustrerad av Elsa Beskov, Inläst av Marie Rödemark Svenska med Marie Den här sagan är skriven av H.C. Andersen. En gloslista på alla ord kommer i en separat film. Jag länkar till den här nere i beskrivningen. Det finns undertexter på många språk. Det var en gång en hustru som så gärna ville ha ett litet barn. Men hon visste inte alls varifrån hon skulle få ett. Så hon gick till en gammal häxa och sa, Jag skulle så innerligt gärna vilja ha ett litet barn. Kan du inte säga mig varifrån jag ska få ett? Jo, det ska nog gå för sig, sa häxan. Här har du ett korn. Det är alls inte ett sådant som växer på bondens åker eller som man ger hönsen att äta. Lägg det i en blomkruka så ska du få se någonting. Tack ska du ha, sa hustrun och gav häxan en 25-öring. Hon gick hem och planterade kornet och strax växte en stor vacker blomma upp. Den såg alldeles ut som en tulpan, men bladen slöt sig tätt ihop, som om den stod i knopp. Det var en vacker blomma, sa hustrun och kysste de röda och gula bladen. Och just när hon kysste den gav blomman till en stark knall och öppnade sig. Det var verkligen en tulpan. Det kunde man se. Och mitt inne i blomman på den gröna stolen satt en liten, liten flicka. Så fin och vacker. Hon var inte mer än en tumlång och därför kallades hon Tummelisa. Ett vackert lackerat valnötsskal fick hon till vagga. Blå violblad var hennes madrasser och ett rosenblad hennes täcke. Där sov hon på natten, men på dagen lekte hon på bordet. Där hade hustrun satt en tallrik omgiven av en krans med blommor som stack sina skälkar ner i vattnet. I fatet flöt ett stort tulpanblad och där satt Tummelisa och rodde från den ena sidan av tallriken till den andra. Hon hade två vita tagelstrån att ro med. Det såg förnäpet ut. Hon kunde även sjunga så fint och vackert att man aldrig hade hört något liknande. En natt när hon låg i sin vackra säng kom en otäck padda inhoppande genom fönstret genom en trasig ruta. Paddan var så st ful, stor och våt. Den hoppade rakt ner på bordet där Tummelisa låg och sov under det röda rosenbladet. Det vore en vacker hustru åt min son, sa paddan. Och så tog hon valnötsskalet med Tummelisa och hoppade bort med henne genom fönstret ned i trädgården. Där rann en stor bred å. Men vid stranden var det sumpigt och gyttjigt. Här bodde paddan med sin son. Även han var otäck och ful och liknade fullkomligt sin mor. Kvax, kvax, var allt han kunde säga då han fick se den vackra lilla flickan i valnötsskalet. Prata inte så högt, då vaknar hon, sa den gamla paddan. Hon skulle kunna springa ifrån oss. Hon är lätt som ett svandun. Vi sätter ut henne i ån på ett av de breda näckrosbladen. Det blir alldeles som en ö för henne. Där kan hon inte springa bort, medan vi gör i ordning finrummet nere under gyttjan, där ni ska bygga och bo. Ute i ån växte många näckrosor med sina breda gröna blad, som såg ut som om de flöt på vattnet. Det blad som var längst ut var även det största. Och dit simmade den gamla paddan med Tummelisa. Hon vaknade helt tidigt på morgonen och då hon såg var hon var började hon gråta så bittert. Det var vatten på alla sidor om det stora gröna bladet och hon kunde inte komma i land. Den gamla paddan var nere i gyttjan och fiffade upp sitt rum med säv och gula näckrosknoppar. Det skulle bli riktigt fint åt den nya sonhustrun. Hon simmade sedan ut till bladet där Tomelisa stod. De hämtade hennes vackra säng. Den skulle sättas upp i brudkammaren innan hon själv kom dit. Den gamla paddan neg så djupt i vattnet för henne och sa Här ska du få se min son. Han ska bli din man och ni ska bo så trevligt nere i gyttjan. Quacks, quacks. Och allt som sonen kunde säga. Så tog de den lilla sängen och simmade bort med den. Men Tummelisa satt alldeles ensam på det gröna bladet och grät. För hon ville inte bo hos den gamla paddan eller ha hennes son till man. De små fiskarna som simmade nere i vattnet hade hört allt. De stack upp sina huvuden för de ville gärna se den lilla flickan. Och när de fick se henne fann de henne så vacker. Och det gjorde dem så ont att hon skulle ner till den fula paddan. Nej, det skulle då aldrig ske. De flockade sig ner i vattnet runt omkring den gröna skälk som höll bladet där Tummelisa stod. De gnagde av skälken med tänderna. Och så flöt bladet nedåt ån, bort med Tummelisa, långt bort, dit paddan inte kunde komma. Tummelisa seglade förbi så många ställen och de små fåglarna som satt i buskarna såg henne och sjöng. Vilken vacker liten jungfru! Bladet flöt allt längre och längre bort med henne. Så for Tummelisa utomlands. En liten vacker vit fjäril flög runt omkring henne och satte sig slutligen ned på bladet. För han tyckte så mycket om lilla Tummelisa och hon var så nöjd och glad. Nu kunde paddan inte nå henne och det var så vackert där hon seglade. Solen sken på vattnet, det var som strålande guld. Så tog hon sitt skärp band den ena ändan om fjärilen och fäste den andra vid bladet. Det gled nu mycket fortare framåt. Då kom en stor ollonborre flygande. Han fick se henne och genast slog han sin klo kring hennes smala midja och flög upp i trädet med henne. Vad den stackars Tummelisa blev rädd då ollonborren flög upp i trädet med henne. Det gröna bladet flöd nedåt ån och fjärilen flög med. Han var fastbunden vid bladet och kunde inte komma loss. Tommelisa var allra mest bedrövad över den vackra vita fjärilen som hon hade bundit vid bladet. För om han inte kunde komma loss måste han ju svälta ihjäl. Det brydde sig inte ollonborren om. Han satt sig med henne på det största gröna bladet uppe i trädet. Han gav henne honung av blommorna att äta och sa att hon var så söt, även fast hon inte liknade en ollonborre. Sedan kom alla de andra ollonborrarna som bodde i trädet på besök. De tittade på Tummelisa. Och ollonborrsfröknarna ryckte på spröten och sa, hon har ju inte mer än två ben, det ser för umkligt ut. Hon har inga spröt, sa de. Hon är så smal och midjan, Fi, hon ser ju alldeles ut som en människa, vad hon är ful, sa alla de kvinnliga ollonborrarna. Och ändå var Tummelisa så vacker. Det tyckte också den ollonborre som hade tagit henne. Men då alla de andra sa att hon var ful trodde han det slutligen också och ville inte alls ha henne. Hon kunde få gå vart hon ville. De flög nu ner från trädet med henne och satte henne på en prästkrage. Där grät hon därför att hon var så ful, att ollonborrarna inte ville ha henne. Och ändå var hon den fagraste man kunde tänka sig. Så fin och skär som det vackraste törnrosblad. Under hela sommaren levde den stackars Tummelisa alldeles ensam i den stora skogen. Hon flätade sig en säng av grästrån och hängde den under ett stort blad. Då kunde det inte regna på henne. Hon petade honung ur blommorna och åt. Och hon drack av daggen som varje morgon låg på bladen. På så sätt gick sommar och höst. Och sen kom vintern. Den kalla, långa vintern. Alla fåglarna som hade sjungit så vackert för henne flög sin väg. Träden och blommorna vissnade. Det stora bladet som hon hade bott under rullade ihop sig och blev bara en gul vissen skälk. Hon frös så förfärligt för hennes kläder var sönderrivna och hon var själv så späd och liten. Hon skulle säkert frysa i ihjäl. Det började att snöa och varenda snöflinga som föll på henne var som när man kastar en hel skovel på oss. Hon svepte in sig i ett visset blad, men det kunde inte ge någon värme. Hon skalv av köld. Strax utanför skogen låg ett stort sädesfält, men säden var för länge sedan bort. Endast den nakna torra stubben stack upp ur den frusna marken. Stubben var för henne som en stor skog att färdas igenom. Och hur vad hon skalv av köld! Så kom hon till åkerrottans dörr. Den var ett litet hål under sädesstubben. Där innanför bodde åkerrottan varmt och gott och hade hela rummet fullt med säd, ett vackert kök och skafferi. Den stackars Tummelisa ställde sig innanför dörren som en fattig tiggarflicka. Hon bad om en liten bit av ett sädeskorn, för hon hade inte ätit på två dagar. Din lilla stackare, sa åkerrottan. för hon var i själva verket en snäll gammal åkerrott. Stig du in i mitt varma rum och ät med mig. Du kan gärna stanna hos mig i vinter, men du ska hålla mitt rum rent och fint och berätta historier för mig. Ty sådana tycker jag mycket om. Och Tummelisa gjorde som den snälla gamla åkerottan begärde och hade det mycket bra. Nu får vi snart besök, sa åkerottan. Min granne hälsar på en gång i veckan. Han har det ännu bättre än jag. Han har stora salar och en så vacker svart sammetspäls. Kunde du bara få honom till man, så vore du väl försörjd. Men han är blind. Du måste berätta de allra vackraste historier du kan för honom. Men det brydde Tummelisa sig inte om. Hon ville inte alls ha grannen, för han var en mullvad. Han kom och besökte i sin svarta sammetspäls. Han var så rik och lärd, sa åkerrottan. Hans bostad var också över 20 gånger större än åkerrottans. Och kunskap hade han. Men solen och de vackra blommorna kunde han inte alls tåla. Han talade illa om dem, för han hade aldrig sett dem. Tummelisa måste sjunga och hon sjöng både Ollomborre flyg", flyg och Ekorrn satt i granen. Och så blev mullvaden betagen i henne för den vackra röstens skull. Men han sa ingenting, för han var en så betänksam man. Mullvaden hade nyligen grävt sig en lång gång under jorden från sitt hus till deras hus. I den fick åkerottan och Tummelisa tillåtelse att promenera så ofta de ville. Men han bad dem att inte bli rädda för den döda fågeln som låg i gången. Det var en fågel med fjäder och näbb som säkert hade dött helt nyligen, vid vinterns början och blivit nedgrävd just där mullvaden hade gjort sin gång. Mullvaden tog en bit mörket trä i munnen, för det lyser som eld i mörkret och gick först och lyste i den långa mörka gången. Då de kom dit där den döda fågeln låg satte mullvaden sin breda nos mot taket och stötte upp jorden så att det blev ett stort hål som ljuset kunde skina ned igenom. Mitt på golvet låg en död svala med de vackra vingarna tätt tryckta mot sidorna och med benen och huvudet indragna under fjädrarna. Den stackars fågeln hade bestämt dött av köld. Tommelisa kände sig så ledsen för hans skull. Hon höll så mycket av alla de små vackra fåglarna. De hade ju under hela sommaren sjungit och kvittrat så vackert för henne. Men mullvaden stötte till honom med sina korta ben och sa, nu piper han inte längre. Det måtte vara för eländigt att bli född till en liten fågel. lov att inga av mina barn blir det. En sån där fågel har ju ingenting annat än, sin, än sitt kvitter och måste svälta ihjäl under vintern. Ja, det må ni väl som en förståndig man säga, sa åkerråttan. Vad har väl fågeln för allt sitt kvittvitt då, då vintern kommer? Han måste ju svälta och frysa. Tummelisa sa ingenting. Men då de båda andra vände ryggen åt fågeln, lutade hon sig ned, sköt undan fjädrarna som låg över hans huvud och kysste honom på de slutna ögonen. Kanske var det han som sjöng så vackert för mig i somras, tänkte hon. Vad han gjorde mig mycket glad, den kära, vackra fågeln. Mullvaden stoppade nu till hålet genom vilken dagen lyste och följde sedan damerna hem. Men om natten kunde Tummelisa inte alls sova, så hon steg upp ur sin säng och flätade ett stort vackert täcke av hö som hon bar ner och svepte kring den döda fågeln. Hon la mjuk bomull som hon hade hittat i åkerrottans rum på sidorna om fågeln så att han skulle ligga varmt i den kalla jorden. Farväl du vackra lilla fågel, sa hon. Farväl och tack för din vackra sång i somras då alla träd var gröna och solen sken så varmt på oss. Sen la hon sitt huvud mot fågens bröst. Hon blev genast helt förskräckt. För det var alldeles som om någonting klappade därinne. Det var fågens hjärta. Fågeln var inte död. Han låg i dvala och hade nu blivit uppvärmd och fått liv igen. På hösten flög svalorna bort till varma länder. Om någon dröjer sig kvar fryser hon så mycket att hon faller ner död och blir liggande och den kalla snön lägger sig ovanpå. Tummelisa darrade, så förskräckt hade hon blivit. Fågen var ju så stor jämfört med henne, som bara var en tum lång. Hon tog dock mod till sig la bomullen tätare omkring den stackars valan hämtade ett blad som hon själv hade haft i täcke och la det över fågens huvud. Den följande natten smög hon sig åter ned till honom och nu var han riktigt vid liv igen, men så matt. Han kunde bara för ett kort ögonblick öppna ögonen och se Tummelisa som stod med ett stycke lysved i handen, för någon annan lykta hade hon inte. Tack ska du ha, du lilla vackra barn, sa den sjuka svalan till henne. Jag har blivit så skönt uppvärmd. Snart har jag mina krafter igen och kan återflyga ut i det varma solskenet. Ack, sa Tummelisa, det är kallt ute. Det snöar och fryser. Stanna du i din varma säng. Jag ska nog se efter dig. Hon bar vatten till svalan i ett blomblad och fågeln drack och berättade för henne hur han hade sårat sin ena vinge på en törnbuske och därför inte kunnat flyga så fort som de andra svalorna. Han hade slutligen fallit ner på marken. Men mera kunde han inte komma ihåg och visste inte alls hur han hade kommit dit. Under hela vintern stannade han nu där nere och Tummelisa var snäll mot honom och höll så mycket av honom. Men varken mullvaden eller Åkerottan fick veta något om det. För de kunde ju inte tåla den stackars svalan. Så snart våren kom och solvärmen trängde ner i jorden sa svalan farväl. Hon öppnade hålet som mullvaden hade gjort i taket. Solen lyste så vackert in till dem och fågeln frågade om hon inte ville följa med. Hon kunde sitta på hans rygg och de skulle flyga långt ut i den gröna skogen. Men Tommelisa visste att det skulle göra den gamla åkerrottan ledsen om hon lämnade henne på så sätt. Nej, jag kan inte, sa Tummelisa. Farväl, farväl, du snälla söta flicka, sa svalan och flög ut i solskenet. Tummelisa såg efter fågeln och hon fick tårar i ögonen, för hon höll så mycket av svalan. Kvivitt, kvivitt, sjöng fågeln och flög in i den gröna skogen. Tummelisa var så ledsen. Hon fick alls inte lov att gå ut i det varma solskenet. Säden som var sådd på åken över åkerottans hus växte också högt i vädret och det var en helt tät skog för den stackars lilla flickan som ju bara var en tum lång. Nu ska du sy på din utstyrsel i sommar, sa åkerottan. Nu hade mullvaden i den svarta sammetspälsen friat till henne. Du ska ha både ylle och linne då du blir mullvadens hustru. Tummelisa måste spinna på en slända. Och åkerrottan lejde fyra spindlar till att spinna och väva dag och natt. Varje afton kom mullvaden på besök och sa alltid att när sommaren väl tog slut skulle solen inte skina så varmt. Nu brände den ju jorden hård som en sten. Ja, när sommaren var slut skulle bröllopet stå med Tummelisa. Men hon var inte alls glad, för hon tyckte inte det minsta om mullvaden. Varje morgon då solen gick upp och varje kväll då den gick ner sjö, smög hon sig ut i dörren. När vinden skilde sädes topparna åt så att hon kunde se den blå himlen tänkte hon på hur ljust och vackert det var därute och önskade så innerligt att hon åter skulle få se den kära svalan. Men fågeln kom aldrig mer tillbaka. Han flög visst långt borta i den vackra gröna skogen. Då det nu blev höst hade Tommelisa hela sin utstyrsel färdig. Om fyra veckor ska du stå brud, sa åkerrottan till henne. Men Tommelisa grät och sa att hon inte ville ha mullvaden. Snicksnack, sa åkerrottan. Var inte halvstarrig. För då biter jag dig med min vita tand. Det är ju en ståtlig man du får. Hans svarta sammetspäls har inte själva drottningen maken till. Han har fullt i både kök och källare. Tacka du din Gud för honom. Så skulle de hålla bröllop. Mullvaden hade redan kommit för att hämta Tummelisa. Hon skulle bo med honom djupt nere i jorden. Hon skulle aldrig komma ut i den varma solen, för den tålde han inte. Det stackars barnet var så bedrövat. Hon skulle nu säga farväl åt den vackra solen som hon i alla fall fått stå och titta på genom dörren hos åkerrottan. Farväl du, Klara Sol, sa hon och sträckte armarna högt upp. Hon gick till och med en liten bit bortom åkerrottans hus. För nu var säden bärgad och endast den torra stubben stod kvar. Farväl, farväl, sa hon och slog sina små armar omkring en liten röd blomma som stod där. Hälsa den kära svalan ifrån mig om du får se henne. Kvivitt lät över hennes huvud. Hon såg upp. Det var svalan som just kom flygande förbi. Så snart hon fick se Tummelisa blev hon så glad. Tummelisa berättade för henne hur ogärna hon ville ha mullvaden till man och att hon skulle bo djupt nere i jorden där solen aldrig lyste. Hon kunde inte låta bli att gråta. Nu kommer den kalla vintern, sa svalan. Jag flyger långt bort till de varma länderna. Vill du inte följa med? Du kan sitta på min rygg. Bind bara fast dig med ditt skärp så flyger vi bort från mullvaden och hans mörka boning. Långt bort över bergen till de varma länderna där solen lyser vackrare än här. Och där det alltid är sommar och det finns vackra blommor. Följ med mig, du söta lilla Tummelisa, som räddade mitt liv då jag låg förfrusen i den mörka jordkällaren. Ja, jag vill följa med dig, sa Tummelisa och satte sig upp på fågens rygg med fötterna på hans utbredda vingar. Hon band fast sitt skärp vid en av de starkaste fjädrarna. Och så flög svalan högt upp i luften, över skog och över sjö. Högt upp över de stora bergen, där det alltid ligger snö. Tummelisa frös i den kalla luften. Men så kröp hon in under fågelns varma fjädrar och stack endast fram sitt lilla huvud för att se all denna härlighet. Så kom de till de varma länderna. Där sken solen mycket klarare än här. Himlen var dubbelt så hög och vid murar och bergsluttningar växte de vackraste gröna och blå vindruvor. I skogarna hängde citroner och apelsiner. Luften doftade av myrten och kryssmynta Och på landsvägen sprang de vackraste barn och lekte med stora brokiga fjärilar. Men svalan flög ännu längre bort och det blev allt vackrare och vackrare. Under de stora gröna träden vid den blå sjön stod ett skinande vitt marmorslott från gamla tider. Vinrankorna slingrade sig upp omkring de höga pelarna. Högst där uppe var många svalbon och i ett av dessa bodde Tummelisas svala. Här är mitt hus, sa svalan. Men om du vill bo i en av de fina blommorna som växer där nere så ska jag sätta dig där och du ska få det så rart du kan önska dig. Det var härligt, sa hon och klappade i sina små händer. Där låg en stor vit marmorpelare som hade fallit omkull på marken och brustit i tre stycken. Men mellan dem växte de vackraste vita blommor. Svalan flög ned med Tummelisa och satte ner henne på ett av de breda bladen. Men hur förvånad blev hon inte? Där satt en liten gosse mitt i blomman så vit och genomskinlig som om han varit av glas. Den vackraste guldkrona hade han på huvudet. Och de vackraste fina vingar hade han på axlarna. Och själv var han inte större än Tommelisa. Han var blommans ängel. I varje blomma bodde en sådan liten man eller kvinna. Men den här gossen var kung över dem allesammans. Oj, vad han är vacker, viskade Tummelisa till svalan. Den lille prinsen blev rädd för svalan, för hon var ju en riktig jättefågel jämfört med honom, som var så liten. Men då han fick se Tummelisa blev han så glad. Hon var den allra vackraste flicka som han hittills sett. Därför tog han guldkronan av sitt huvud och satte den på hennes, frågade vad hon hette, och om hon ville bli hans hustru, så skulle hon bli drottning över alla blommorna. Ja, det var min en kar av annat slag än paddans son och mullvaden. Hon sa därför ja till den vackra prinsen. Och från varje blomma kom en dam eller herre så vackra, att det var lust och glädje åt det. Var och en av dem gav Tummelisa en gåva. Men den bästa av alla var ett par vackra vingar av en stor vit fluga. De fästes på Tummelisas rygg. Och så kunde även hon flyga från blomma till blomma. Det var en sådan glädje och svalan satt uppe i sitt bo och sjöng för dem så gott hon kunde. Men i hjärtat var hon ändå bedrövad. För hon höll så mycket av Tummelisa. Och skulle aldrig ha velat skiljas från henne. Du ska inte heta Tummelisa, Sagossen gossen till henne. Det är ett fult namn. Och du är så vacker. Vi ska kalla dig Maja. Farväl, farväl, sa svalan och flög åter bort från de varma länderna tillbaka till Danmark. Där hade hon ett litet bo över fönstret där den mannen bor som kan berätta sagor. Och för honom sjöng hon Kvivitt, kvivitt. Därifrån har vi fått hela historien. Gå med i min Facebook eller i min Instagram.